Grace. Och jag går andra året på Gullmars gymnasiet i Lysekil. Och jag heter Johan Lia. Och jag går också andra året på Gullmars gymnasiet i Lysekil. Och jag är Jonathan. Och jag går också andra året på Gullmars gymnasiet i Lysekil. Innan vi ska börja vår presentation på ungdomsforskargruppen så ska vi prata lite grann om Lysekils kommun. Lysekil är en sommarstad. På vintern är vi knappt 14 600 invånare. Men på sommaren är vi upp till 70 000 invånare. Lysekil har en vision som jag ska läsa upp till. Lysekils kommun ska vara ett levande samhälle året runt och präglas av positiva människor som inspirerar varandra till nya idéer, visar tolerans och känner framtidstro. Placeringen vid Gullmarsfjorden, Sveriges enda riktiga fjord, erbjuder unika möjligheter både ovan och under vattenytan. Ja, nu ska vi börja presentationen på vår ungdomsforskargrupp. Som ni ser här är det vår logotyp. Vi i LFFF är på jakt efter kunskap och vi vill sätta spår i samhället. Därav vargtassen. Syftet eller ansikten med LFFF är att förbättra vardagen för ungdomar i Lysekil. Vi vill också visa att det är möjligt för oss att förändra och påverka samhället. Media har skrivit om gruppen vid ett flertal tillfällen. Och den här artikeln som ni ser, den kommer från förra hösten. Vi har lärt av Tom från Dyre. Tre viktiga frågor som man ska ställa sig som forskare när man ska undersöka någonting. Och dessa tre frågor är Gjort, lärt och lut. Så Dennis, vad är det vi praktiskt, vad det konkret har gjort? Jo, vi började förra hösten med att ta in visioner från många av eleverna på Gullmars gymnasiet. Vi fick in massvis med olika visioner. Vi ställde frågan, om du fick obegränsat med möjligheter att utveckla Lysekils kommun, vad skulle du göra då? Vi fick in allt ifrån idéer om rulltrappor i uppförsbackarna till NASAs rymdstation. Men utav alla dessa förslag så var det ett vi fastnade för. Skolfrukost. Och nu ska vi förklara varför. Det är många elever på vår skola som flyttar hit för att få en speciell linje. Och att det är för inga föräldrar som kan laga frukost åt dem. Vi har även många elever som åker väldigt långt på morgonen. Och många av dessa äter tyvärr inte frukost. Ja, därför tänkte vi att om man får frukost i skolan så äter man frukost. Och om man äter frukost så orkar man mer och kan koncentrera sig bättre på lektionerna. Ja, tänk er själva. Hur skulle docker må om ni inte äter någon frukost idag? Ja, lite trött kanske tror jag. Ja, du då Elbas. Jonathan, hur skulle du må? Jonathan? Ah, oj, jag har inte ätit någon frukost idag, så jag är så men vad var vi? Ja, hur som helst. Vi satte igång ett projekt som gav eleverna möjlighet att få frukost i skolan. Vi införde en prövotid på 2 veckor. Och efter den här prövotiden så gjorde vi en enkätundersökning som vi nu ska visa vår sammanställning av. Ja, det här är då sammanställningen. Och om ni har några frågor så kan ni ställa dem. Efter vi har sett över resultatet av enkäten så
så skulle vi allra helst vilja se att frukost serveras dagligen på skolan. Ja, självklart, men för stunden så är det viktigaste av resultaten att vårt projekt har lyfts upp på en politisk nivå i kommunen. Vi hade ju val för ett tag sedan i Sverige och Folkpartiet hade med skolfrukost som en av sina punkter på kommunens valprogram. Så vad har vi då lärt? Som jag sa innan har vi pratat mycket med Tom och han har lärt oss att vi måste prata långsamt. Särskilt nu när vi är här i Norge. Det viktigaste vi har lärt oss måste ändå vara att ungdomars idéer kan bli verklighet och att politiker och vuxna faktiskt lyssnar på vad vi har att säga och bryr sig om det också. Ja, ett framtidstorg. Det är en dialogkonferens mellan ungdom och politiker och hur man ska göra Lysekil till en klimatsmart och bra kommun. Det har varit mycket... Ursäkta. Det är super. Det är jättebra. Ja, nu fick jag precis reda på att det troligtvis kommer bli så att vi kommer få skolfrukost i skolan. Och det är ju super, eller hur? Som jag tidigare sa innan Johan kommer den här nyheten. Det har varit mycket trevligt och mycket lärorikt och spännande att vi har fått komma hit till er och få se hur ni här i Lyö utvecklar er kommun. Ja, vi vill tacka så mycket.